Kai Piusila vinner med egentränade Galileo Journey. Hur skön var den här segern? Ja, det var ju skönt för att han hade väldigt dålig rad och jag har haft mycket bekymmer med hans temperament och travet. Så att, och det stämde inte riktigt idag heller, men jag fick ju sitta och bära honom ända till slut. Så att, men det var bra direkt till seger. Ja, det är ju en väldigt kapabel häst, men hur pass svår är han tycker du? Mm. Han är väldigt nervig. Han nervositeten kommer fram redan hemma innan vi lastar, så att han är inte lätt att göra med. Men ett steg i rätt riktning idag i alla fall. Ja, nu var det fall framåt i alla fall, så att vi får kolla vad ska vi göra framöver. Tanken är att vi ska prova monter. Ja, det låter spännande det. Får vi hålla koll på det framöver? Ja. Grattis. Tack så mycket.